Rister TV. En liten utmaning. Jag har tagit mig till det enda stället i Stockholm som har snö och boxar uppe och tänkte utmana dig och er som kollar på det här. Jag kommer göra ett trick. Och det ni ska göra är att göra samma trick fast bättre, och så ska ni skicka det i en videoutmaning, ett videosvar här på YouTube, som videosvar finns här någonstans. Ni måste vara medlemmar, så blir det om ni inte är. Rister TV!